Då ska jag berätta om Kerstin Hesselgren. Hon var också en av de fem första kvinnorna som kom in i Sveriges riksdag. Och hon var också den första och länge den enda kvinnan i första kammaren. Hon kallas ofta Kerstin den första. För hon var pionjär inom många områden. Hon var Sveriges första yrkesinspektris, kvinnliga, och likaså första bostadsinspektrisen. Hon var också den första kvinnan som representerade Sverige i Nationernas förbund nere i Genève. NF var ju en föregångare till vårt FN. Så när Kerstin kom hit till Medborgarskolan och föreläste, då kom hon ju med nyheter utifrån stora världen, direkt från Europa. Genom sin engagemang så fick hon ju en väldigt bra inblick i människors villkor, i arbete och i hem. Och i sitt politiska arbete så drev hon just sådana socialpolitiska frågor hela tiden. Hon blev partipolitiken trogen och var frisinnad sedan folkpartist. Och stannade i riksdagen över 20 år. Här i utställningen så har vi representerat henne med en talarstol. Hon tillbringade ju mycket tid i en talarstol. Och här ligger faktiskt ett tal från 1922 när hon pläderade för bättre villkor för distriktsbarnmorskorna, som ett exempel på hennes områden. Jag går vidare och berättar om Elin Wägner. Elin Wägner var redan i början på 1900-talet en etablerad författare. Hon debuterade 1908 redan. Och här på bilden, hon var väldigt engagerad i rösträttskampen. Och på den här bilden här så ser vi henne framför en jättestapel med pärmar. Och i de här pärmarna fanns det över 350 000 namnunderskrifter som kvinnor hade samlat in i LKPRs avdelningar och överlämnade till riksdagen 1914. Men det blev inget beslut då, kanske för att första världskriget var på gång, jag vet inte. Hur som helst, Elins huvudfrågor, det var freden och miljön. Hon var en övertygad pacifist och hon såg ganska snart efter första världskrigets slut att det fanns risk för ett nytt krig. Så 1935 så bildade hon ett uppror. Man kallar det för kvinnornas vapenlösa uppror mot kriget. Och åkte ner med en delegation till NF för att lägga fram sina farhågor. Tyvärr fick de inte särskilt mycket genomslag. Som jag nämnde förut så skrev hon en bok ihop med Elisabeth Tam, men hon skrev fler böcker om miljö. Och den här boken, Väckarklocka, den är en väldigt viktig bok. Och i den så framlägger hon nästan kusligt framsynt sina tankar om vad som kommer hända med vår jord och vår miljö. Om människan bara utnyttjar jorden och inte samtidigt vårdar den. Och mycket av det hon skisserade, det är ju sådana problem som vi lever med idag, tyvärr. Här i skåpet bredvid finns det en bild på hennes fina hem i Småland, Lilla Björka. Det är idag ett museum och man kan gärna åka dit och titta, ett fint utflyktsmål